Men då, alltså det är också här, när de frågar till exempel hur mår du? Jag tror inte de fucking bryr sig om hur du mår alltså Nej. Jag, jag tror inte det för fem öre alltså, jag Nej. tror de... Alltså det är bara så här, hur mår du? Alltså du ska inte säga, jag mår dåligt De kommer inte fråga, oh, varför mår du dåligt för? De kommer säga, oh, skitbra, bra, yes. ja. så går du vidare Alltså visst är det så? Därför ska du bara hålla dig kort med dem Välkomna tillbaka till ett nytt poddavsnitt och idag har jag med mig min vän Andreas Isak och Elias in the building. Yo, yo, yo. Är det bra, med? Er? Det är fett bra. Det är bra, tack. Nice, kul cool att ha er här. Och eh, Andreas, vi brukar ju ses lite med jämna mellanrum, typ så här på gymmet. Du har bland annat gjort alla mina gaddningar. Ja. Yep. Och jag tror aldrig jag har fått så må många frågor om just en specifik gaddning som jag har på armen, som du gjorde. Det är ett ansikte på en kvinna. Ja oh, du, du menar den alla, typ Hedman idag? Ja, ja, och har inte flera, inte, kanske inte hos dig men jag har sett folk faktiskt göra exakt samma gaddning och ha det. Alltså jag såg, jag minns inte vart fan jag såg jag tror det var på instagram kanske, Utforskaren. Så var det någon snubbe som jag såg som hade typ, exakt samma placering som du hade. Mm. Bara att det var sån <laughs> en dålig kopia på den. De var det bara, äh, Alltså, det, det, det inte är inte originalet Nej såklart Och sen såg jag den och jag var oh my god men, men får man ens göra det? För jag har sett i, någon, jag har i något tatueringsprogram att det finns något som heter copyright mm. inom tatueringar mm. Du kan inte sno någon tatuering om den personen har en väldigt specifik tatuering och är en profil eller något Alltså jag jag, jag, för, jag, vet, jag vet inte om det här är typ, sant Typ eller. Mike Tysons tatuering är ju väldigt Precis. känd Han. Det där har du rätt, det, det har du rätt i. Han, han tatueraren köpte faktiskt typ som en, eh, ett patent på den där. Då. Exakt. Eh, och alltså, nu tror jag inte det spelar någon stor roll ifall någon random tatuerare skulle göra likadan Mike Tyson gadd på en annan kund. Men skulle det vara någon känd tatuerare som skulle göra den där tribalen vi där då, eh, så tror jag han kan bli faktiskt stämd. Exakt, exakt. Och du, exakt, det är precis som att sampla någons låt utan tillåtelse att sampla den. Eller ja men typ, exakt. Och vad var så kul faktiskt, vi snackade precis om det du, när folk har, eh, till exempel ta någon, en val, och ta Shallow till exempel, mm. eh, när folk gör en remix på den, en house remix på den mm. Det jag frågade jag Elias om, jag bara, är det, alltså är det olagligt? Eller får man göra det hur som helst? Alltså jag är inte 100% säker på just den frågan, men jag tror att man kan göra en remix på en låt utan att behöva fråga liksom, är det okej okay om jag gör en remix på din låt? Det är inte olagligt? Jag tror eller? inte att det är olagligt alltså. jag, jag, jag tror inte det är olagligt att göra det, men jag tror det, ol det blir olagligt när du börjar tjäna pengar på det. Ja det är ja, stämmer, det. det tror jag det också det? faktiskt. Så att om du gör, om du, om du spelar in en fet house-låt och du är en känd DJ och jag snor den låten från dig och börjar pumpa och tjäna pengar på den och på mina spelningar marknadsföra den låten men du har inte fått något cred, du har inte fått en krona Nej. av det. Då är det liksom olagligt. Ja det kan, jag. Jag, det kan jag tänka mig. Så det är pengafrågan alltså, det är när det kommer ja, pengar. Ja precis. Men hur kom du in på äh, tatueringarna? Har du, hur länge har du hållit på med det? Alltså fan grejen jag Alltså utbilda mig, eller gick på gymnasiet som möbelsnickare, uh, för att jag inte hade tillräckligt mycket betyg för att komma in på något annat liksom Jag ville gå uh, bild, bild och form, yeah. men du, du vet när man kommer in i gymnasiet, då ska de visa dig såhär, alla uh, såhär, linjer hur det ser ut liksom <laughs> exactly. De visade mig typ såhär CNC, fan var det? Typ såhär, det? CNC-fräs jag bara, alltså man håller på med metall och skit. Jag bara nej, nej såhär svetsa och skit. Jag bara okay, nej, fuck okay. det här, det luktar bajs här inne, jag klarar inte av att vara här inne. Går vi in till uh, snickeri, uh, bara, eller såhär bygg, okay. och jag bara nej, det var lite för högljutt, det var lite kallt där inne för att de typ älskar att jobba i kyla, jag vet inte vad det med dem. Uh, och jag bara nej det funkar inte heller. Så vi in i bild och form, vilket jag personligen kände bara, men här skulle man kunna ändå liksom göra mm. något kul för det är bild, jag har alltid älskat bild även fast jag fick IG när jag gick i liksom, högstadiet liksom. Yeah. Det var inte för att jag var dålig på bild, det var för att jag inte ville göra det de bad mig göra yeah. um, att De ville att jag skulle limma upp för kul flirtkulor för att göra en vattenmolekyl. Men Vad fan, är det här matte, är det fysik, är det bild? Vad fan är det här? Liksom. No. Så jag bara, nej det kan jag inte göra uh, Så går vi in bild, eller där bild och form då, gymnasiet då det här var på Anders Junshälls gymnasium i Linköping, typ ett av de största gymnasierna i hela Sverige liksom mm. Går in dit och jag ser såhär, folk med rosa hår och de sitter i hörnen i svarta kläder med såhär 50 liter kajal under ögonen och jag bara God damn alltså, fucka det här, det ser ut som ett dårhus alltså, jag ska fan inte vara jag här, jag kommer hänga mig själv en vecka alltså så var det, du kände dig lite utanför när du kom in? Nej, jag kände, jag, nej, jag kände att de här människorna är utanför. Inget illa mot dem, de har säkert jättedåligt och har det jättetråkigt. Och så, men det såg ut som misär när jag kom in dit. Det var, det var, energin var så såhär, så jag kände liksom om jag är här en vecka kommer jag självmord garanterat. Okay. Mm. Så det, alltså, men vad hände efter det då? Kände du bara liksom att du sket i det eller kom du inte in på den linjen? Ja, jag hade ändå inte kommit in på den så, att, ah, okay. <laughs> så du, hade, du hade alltså inte betygen för att komma in på bild, så därför kom du in på den här andra bygglinjen? Nej, jag var, alltså, möbeldesign, snickeriet. Ah. Och då fick man gå Priv. Och ah. det är när du går fyra år istället för tre år. Yeah. Eh, men man kan väl då skippa det fjärde året, så jag fattar inte varför man ska gå Priv. Eh, så jag fick gå möbeldesign och det var fett kul. Så alltså, ah. designa möbler, bygga dem. Men hur kom du in på tatueringarna sen efter det? Det var bara ett skämt typ, alltså, de, typ, några polare skojar bara typ såhär du men börja tatuera då typ såhär ja. Det var ett skämt, jag vet inte hur det gick till alltså, det var bara Jag bara prova och så kände jag att men fan det här kan jag bli grym på Ja, okej, okay. och, och, men kände du direkt efter första gången du tatuerade någon Kände du direkt typ ja oh, men fan det här, det här är min grej? Eller var det någonting som du bara från början Så som typ oh, Det här var helt okej, okay. jag skulle kunna testa det igen Eller var, var det så, var det liksom kärlek vid första vad fan ska man säga, ögonkastet? Uh, fan i början var det svårt, jag visste fan inte vad, uh, jag visste inte så mycket om uh, tatueringar, jag visste ingenting mm. om det och uh, man kände sig så liten, för nu, nu var det Linköping då och det här var 2009 kanske, jag började, uh -huh. hemma i mitt sovrum. Uh, Samir var en av mina första kunder, Uh -huh. och jag skrev den 'Family comes first' över hans jävla bröst liksom okay. um, Alltså då var, du, det är när man känner sig så liten i branschen, mm. när du är såhär, du, du är ny och du vet att det finns folk som är mycket, mycket bättre än dig, som är större än dig och yeah. allting, man känner sig så liten och det var så jag kände mig i början mm. Sen när jag började göra ett par gaddar, så kände jag också bara, okej, okay, jag har sett tatuerare som har utvecklats och de utvecklas jävligt segt Eh, sen började jag gadda och då kände jag så här. jag har kommit så här långt på här kort period. Mm. Och då kände jag, men vad fan, det här, det här jag kommer att kunna bli sjukt grym på det här. Och då sa jag till mig själv, jag minns exakt hur det var, jag, bara, jag kommer bli bäst i Sverige. Men vad var det, vad, vad var det som du kände kunde göra dig till bäst i Sverige? Hade du någon talang som du, som, som, som du kände var medfödd? Eller hade du kontakt Och Vad var det som du kände, det här kan jag göra så att jag blir bäst? Alltså, hur tänker du? Nej men för att när du börjar och så säger du att jag ska bli bäst i Sverige, alltså mm. för att ha det självförtroendet och tro att man ska bli bäst i Sverige Aha. när man precis är ny i en bransch, så behövs det ändå någon form av insikt Ja, det var ju det, var ju det att jag hade ritat hela mitt liv Exakt Och att jag har gjort det sen, alltså, så länge jag minns. Jag har faktiskt en bild på mig själv när jag ligger på magen alltså jag kan inte ens gå. Och då sitter jag med en penna och en blocklist och och ritar Uh. Och det var innan det kunde börja gå liksom. Som, kan man säga att om man är duktig på att rita så kan man bli en duktig tatuerare? Jag tänker för alla som lyssnar som säkert hade velat testa på den branschen och kanske testa och tatuera och bli tatuerare mm. vad, vad bör man tänka på? Behöver man vara bra på att rita? Alltså, det är ju en fördel. Det är en väldigt stor fördel att vara duktig på att rita liksom att Men det som är ännu större fördel, det är kunskapen bakom ljussättning, skuggning och allt det där liksom Det är något mm. du måste läsa på för att veta vart skuggen hamnar när solen är i en viss vinkel, ah, alltså ljuskällan okay, okay. Det är nästan lite som en fotograf Exakt du, som du, en fotograf. Du, du, du kan kanske, du vet hur apparaten funkar men du måste veta hur ljuset faller, skuggor, Precis. positionering och mm. så vidare Så att jag, jag ansåg väl att det är mest plugg bakom det och mycket, alltså det är mycket plugg liksom. Alltså, du ritar ju inte för att rita snyggt, du ritar ju för att liksom veta hur, alltså, till exempel händer. Många tatuerare kan uppleva att det är fett svårt att göra händer. Yeah. Händer är en, alltså, en typ av Uh, det, det är någonting man ritar upp som är väldigt svårt att sätta skuggor på liksom. Ja, precis. Och det, över du där och masterar där, liksom, då är det också, då kan du nästan typ allt. Ja precis. För att jag kom ju in till dig första gången 2014 mm. och uh, gjorde en gadd hos dig då. Uh, den vi pratade om som många kopierat. Och sen så har jag fortsatt göra, nu har jag båda armarna hos dig och, och, och jag är fett nöjd. Och din stil, Tycker jag är väldigt distinkt på det viset att du kör väldigt mycket typ realistiskt, mm. eller hur? Och exakt, mycket realism. Jag körde mycket realism förut, fortfarande nu men med mer ett staty, exakt. du vet vilket håll jag är För För jag är så jävla insatt i historia och det här uh, renässans, mm. Vatikanen, exakt. Alltså den där gamla an antika Grekland, precis. romerskt stuk och liksom Grekisk det. mytologi och liksom Precis. Men är det det du får din inspiration ifrån? Åker du liksom till de här städerna, länderna? Och... Det gör jag faktiskt. Jag har varit i Rom ett par gånger och älskar och typ Alltså jag älskar att bara gå dit och fota liksom. Jag brukar hyra en cykel och bara cykla runt i alla de här, typ såhär, hur många kyrkor som helst, kapeller som helst och bara fota alla satyrer och liksom allt det där. Sen tar jag hem allt det här materialet och sen sitter jag vid photoshop och bara sitter och pussar ihop det där och ser, mm. tar en modell, till exempel om jag fotar din arm till exempel, mm. lägger in den på photoshop um, och då börjar jag bygga. Lägger upp motiven, mm, det här passar, det här passar inte. Uh, så att det är så jag jobbar, jag skissar inte upp någonting för min kund. För att um, tatuerare back in the days, de gjorde ju så här liksom, att de, uh, de, de skissade upp vissa passade linjer för en, för en kund. Yeah. Ja. Och kunden kunde bli såhär, vad fuck var det här, här okay, de okay. liksom? Alltså, de fick inte den här exakta bilden. De fick inte på... feelingen hur det, slutresultatet skulle vara. Precis, de får inte den för att de ser inte slutresultatet, de ser bara, Ja, förklar, tatueringen förklarar från sin hjärna vad han mm. ser, och de, alltså en artistisk hjärna, en, en, en vanlig person som inte har en alltså, artistisk hjärna, han kommer ju aldrig förstå sig på vad tatueringen snackar om. Nej precis. Men han får en, ett, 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 ett hum liksom. Nej, och, nej, eh, för, för mig räcker det inte att ge en kund ett hum, min kund måste veta vad han får i den här jäveln Ja, såklart. För det är sånt ett missförstånd liksom. Så därför photoshopar jag upp allting så du ser exakt ut, så kommer gör göra när den är klar. Mm. Då blir det kan det inte bli något fel. Vilken, vilken stad har du varit i som du har känt har varit mest såhär inspirerande? För jag har varit en hel del i, i, i södra Europa. Eh, mycket i Spanien mestadels, men även liksom eh, på Balkan. Men jag har inte varit i Italien dock och jag har hört att i Italien finns det en hel del statyer. Liksom. Florens, Rum, Venedig. Alltså Rom, jag har ju fan tyvärr inte varit så jättemånga sedan i Italien, vilket jag önskar det jag borde ha varit. Eh, speciellt Florens eh, och Venedig och alla de här städerna. De har mycket, jag tror, för, jag har för mig att Leonardo da Vinci bodde i Florens mm. och han har sitt museum där och man kan besöka hans riktiga hus liksom, mm. där han bodde. Eh, samt Vatikanen, eh, har, jag har varit i Rom i två år och eh, jag har inte ens fotat eller besökt 20% av den staden. Mm. Och då har jag fotat mycket alltså. yeah. Då är det, alltså jag sov sovit två timmar och bara varit ute på min cykel så här, natt och morgon. Alltså det är nästan dött mm. så, länge mycket, så mycket jag fotat här bort, alltså. Jag var i London i höstas. London hade också en del feta sådana, eh, eh, så, så lite så romersk mycket såhär gamla parlamentbyggnader med änglar på taket. Mm. Vad heter de här djävularna? Du mm. vet vilka jag menar, det ser ut som änglar, de har vingar men det är liksom de har, de har ett djävulsansikte Gargoyle, eller gargoyle, Fine. Kanske så, gargoyle, ja ah, De brukar vara på, i kanter på exakt, såhär, ah, exakt. gargoyle, typ som vampyränglar typ, precis, sån, precis, ah, precis Hundar typ sån, sån, sån. massa sånt i, i London mm. Men du har också varit väldigt mycket i LA, eller? Ja, LA ha, ja. Har du varit där mestadels för tatueringar eller har du bara varit nöjesemester typ? Alltså grejen var att min polare som, som började st studera på Santa Monica han har fett mycket kontakter där borta och han typ bjöd över mig en gång och jag kände bara, alltså här, vi alla har kollat på Amerikanska filmer, du har gjort det Elias, mm. alltså, du också, du älskar Amerikanska Självklart. filmer. Och det, eller, det är det enda de visar på tv här liksom. USA är ju, ska ju vara världens grej liksom. Så det var coolt att uppleva, första och andra gången jag var där så var det fortfarande overkligt för mig. Att uppleva Hollywood, att uppleva USA liksom i sig liksom, för att man kunde inte begripa att de, shit, du är här nu, du är här där allting händer liksom Det jag tyckte jag var väldigt fascinerande, folket är fascinerande, folk är schyssta, snälla, det är inte som här liksom. det är helt annorlunda liksom. Men Menar du att det är mycket kyligare här? Ja, till exempel, om du möter en person på en gata